Det här projektet behövs för att skapa ytterligare plattformar där afasipersoner kan träffas och få möjlighet till språklig träning och social stimulans. Det vi vill uppnå med vårt projekt är att föra samman två språksvaga grupper som tränar sitt språk tillsammans. Projektet riktar sig till personer med afasi och deras närstående samt nysvenskar. Det mest spännande med vårt projekt är att få se hur alla deltagare växer och får större självförtroende i sin kommunikation. Genom att uttal och artikulation är i fokus förbättras alla stadiet. En annan av projektets många positiva effekter är nätverksknytandet. Vi har fått stort utbyte av varandra när det gäller kultur, levnadsvillkor. Grupperna möts även utanför klassrummet.